Hej och välkommen eh, igen. Det är jag som heter Nick Agriam. Jag ska gå igenom eh, Matematik 5000, Matematik 2A, kapitel 3. Och det handlar om geometri. Och, eh, innan jag ska börja så ska jag berätta lite vad förväntar ni er i det här kapitlet. Ehm, den som är viktigast för er är eh, den första delen. den här första delen här som jag pekar nu. Eh, geometri och algebra heter den. Delavsnittet är vinklar och vinkelsumma, geometri och bevis, yttervinkelsatsen, implikation och ekvivalens, likformiga månghörningar, pythagoras sats, och avståndsformen. De är, ingår i kursen och sedan om du planerar att studera högre matematik, till exempel matematik 3B eller matematik 3C, jag tror att om man läser 2A så går man, kan, har man möjlighet till 3 c Så om du läser, om du tänker att läsa den vidare så är det jätteviktigt med fördjupning. Och de är två prickar där, här, Likformighet och symmetrier Jag står här. Likformighet i skala, area och volymskala, och symmetrier. Och sen trigonometri och vektorer. Eh, om du har gått i um, bygg och anledning och el och energi så har du gått igenom kanske lite grann om tangens och sinus och cosinus och sådana trigonometri och ve vektorer. Så det är bra att läsa dem, men de, de är inte obligatoriska del av kapitel 3. Men det är bra att, ha, att kunna dem. Så ja, häng med. Eh, och sen går jag igenom också sammanfattning. Kan du det här? Eh, 3.1 då, blandade övningar. 3.1, det är bara de som, som ska testas på annat prov. Och sen blandade övningar till 3.1. Ja, eh, vad säger Skolverket? Att eh, ni måste kunna eh, centralt innehåll då, stora, några satser om vinklar. Ni måste kunna då, några bara, inte allt. Eh, likformighet, pythagor Pythagorasats, definition, sats och bevis. Och sen matematisk argumentation, implikation och ekvivalens Och det står här fördjupning, likformighet och symmetrier. Trigonometri och vektorer. Så jo, lycka till, lycka till och uh, vi ses till min genomgång, mina genomgångar i delavsnittet då i allting här. Och uh, jag har också avsikt att jag ska lösa alla uppgifter i boken. Så häng med. Är det så bra.